Att hakten alla vagar van, bullfest, bullfest hela dagen. Vete mjöl från livets grotte kvarn, bullfest, bullfest hela dagen. Det är precis det vi ska ha, bullfest hela dagen tillsammans med dig Fredrik. Kan det bli bättre? Ja, den där låten sätter stämningen direkt. Söndagar och baka bulle, jag tycker att det bara passar så bra ihop. Ja. Man har oftast lite mer tid och det tar ju lite längre tid att göra bullar än att bara vispa ihop någonting. Så det är nog därför jag är lite rädd för att baka bullar. Samtidigt så är det ju bland det godaste man kan äta. Ja, så att nu är det bara att definitivt. Köra. Ja, men precis, och jag tänkte börja med första degen. Jag kommer göra två olika degar idag. En med kardemumma, en med utan. Och den här utan kommer vi fylla med så här vaniljsmör. Oh, det är alltså, de här är typ smält i munnen. Så jag gör den här i maskin. Och har man en maskin hemma så är ett trick att man blandar allting på en gång utan att hålla på att röra ut jästen och krångla. Utan blanda i allting, bara dra på maskinen 10 minuter så får man en perfekt deg. Det är så här riktigt bra, enkelt tricks. Ja, alla så... vägar som genvägar. Ja, men det, jag älskar genvägar. Man vill inte att det ska krångla för mycket. Så jag har bara i jästen och sen så har jag i mjölken. Och där är väl temperaturen avgörande? Ja, det är 37 grader högst som man får ha, för annars dör gästen. Men man kan ha också lite lägre och låta den jäsa lite längre så utvecklas smakerna. Okay. Men det där, jag brukar säga att den ska jäsa till dubbel storlek. Mm. Sen har jag i socker och sen så har jag i salt. Mm. För mig som inte har en maskin, hur länge måste jag stå och knåda då tror du? Man brukar säga dubbelt så lång tid för hand. Men det är 20 minuter. Jag har faktiskt aldrig testat. Alltså, det är ganska jobbigt, vet jag, som då får jättelänge stå och knåda. Att stå och knåda 20 minuter. Någon gång måste jag ju testa. Men jag är ofta som man skriver så. Jag använder ju nästan alltid maskin. Ja, men jag förstår varför. Mjölet, då står det 13-14 deciliter. Då börjar jag med 13 deciliter och det har jag vägt. Det är 780 gram. Det är också ett bra trick. Väg ingredienserna, som mjölken, smöret och mjölet. För då, nästa gång du bakar, om du fick ett jättebra resultat första gången och så gör du exakt lika med samma gram nästa gång, så kommer du få samma bra resultat. För annars är decilitermått, det kan vara lite olika. De kan vara lite mindre, lite större. Mm. De är lite olika. Så då får du också alltid samma resultat om man väger. Om man vill ha det, om det blir bra vill säga. Ja, precis. Och så var det smöret. Ja, smöret. Rumsvarmt smör. Jag har bara i det så här. Mm. Och så bara drar jag på maskinen och låter den där gå 10 minuter. Du, det här med bullar verkar inte vara så krångligt i alla fall. Nej! Nej! Nej. Underbart. 10 minuter sa det. Klockar dig. Jag vänder på klacken och går till Fredrik Nylén som gör bullar, vaniljbullar närmare bestämt. Ja! Nu snurras det för fullt. Ja, jag tänkte att du skulle hjälpa till lite grann. Oh, nu vet du inte vad du frågar om. Nej, men det är klart jag hjälper till. Jo, men det är alltid roligare att snurra ihop. Definitivt. Men grejen är så här, jag behöver lära mig. Ja. Jag har bakat bullar hoppa en gång. Hoppa till tvättstället och tvätta händerna så fortsätter jag lite här. Vi kommer göra två olika idag. Så det kommer bli både nystan och snurror. Nystan och snurror? Nystan och snurror. Jaha, vad börjar vi med då? Vi kan börja med snurran. Det är lite så här enkel och lite svårare. De här nystarna är ju, jag tycker att de är fina. Man bakar in fyllningen i hela bullen så att det blir så otroligt saftig, god bulle. Men de är också lite krångliga. Men vi börjar med vanlig snurra. Ja. Då har lagt i ordning då det här. Du har fyllningen i och bara vikt över. Ja, det här är fyllt med vaniljsmörkräm. Mm. Alltså jag har blandat smör med vaniljsocker. Viktigt att det är vaniljsocker och inte vanilinsocker. Mm. Vanilin har inget vanilj i sig. Nej. Så det är ju de här svarta prickarna man vill ha. Ja. Nej, fel direkt. Ja, det var inte bra. Det såg ut som att det skulle vara. Nej, jag tänkte jag kör så. Ja. Åt olika håll. Ja, men att du håller den ena och så lägger du ner kanten. Och så drar du bara med handen och då kommer den ju tvinna sig. Lite som en polkagris. Ja. Ja, du kan vara längst ut på kanten hela tiden. Resten sköter sig själv. Ja. Sådär, ja. Jag tyckte inte att den sköter sig själv. Jo, men det ser jättefint ut. Toppen. Och så, sen så tar du tag i den där och snurrar in. Ja, men alldeles som en snurra. Jag tycker alltid att det där är lite svårt. Nej, den där ska ner va? Ja, fast lite är det så. Det ska se lite hembakat ut tycker jag.
Det är ingen risk att det inte blir så. Och så den här sista snutten, den stoppar in under bullen så att den inte, för annars kommer den sticka iväg när det jäser och man bakar. Voilà! Ja, men du... Ja, men vi tar en till när vi ändå är igång. Nej, vi ska ju nysta. Just det, ja, vi kanske hinner med den där också. Men de här nystarna, då har jag skurit dem lite tunnare. Ja. Väldigt tunna. Och så tänker du på alltså ett nystan. Jag vet inte. Jag är uppvuxen mycket med mormor. Och hon, jag har gjort ordning två här till dig. Här var det. Sorry. Ja, men vi är uppvuxen med mormor och hon höll ju på och vävde och... Ja, min mormor med. Ja, och då fick jag hjälpa till att nysta. Och tänk då att du, precis som det låter, alltså snurra ihop. Man tänker att... Och sen bara trycka in. Nej, jag kände att det var svårt att förklara. Nej, det handlar om allt det man förklarar till. Ja, men tänk att man liksom lägger, och så lägger man omlott hela tiden. Ja. Så nu tar jag en till. Nu kommer den här bullen bli väldigt stor. Superstor. Ja, men du, det är bara att nysta på. Så blir det väl bra till slut? Ja, jo, men det blir det. Jag får träna lite mer. Men Fredrik, tack så mycket. Det blir nog bullar av det här också, ska du se. Jo, men det blir jättebra. Tack så mycket. Jag vill både och då. Ja. När vi nu har dansat kan vi koncentrera oss på bullarna. Ja, och era bullarna är ju klara. Vanliga vanilj... Eller ja, bullar fyllda med vaniljsmörkräm. De är klara. Jag skulle inte vilja kalla dem vanliga, för det doftar magiskt. Luktar mycket här smör. I studion. Ja, vädermandet kommer norpa några sen, kan jag säga. Ja, och här har jag förberett nästa deg. Och då är det egentligen samma deg, men i den här har jag haft i lite kardemumma bara för att det är så gott. Mm. Och de ska vi fylla med vaniljkräm som jag också har kokat. Så den är fortfarande lite varm. Men det tänkte jag, att du skulle göra. Ja, men gärna. Men jag kan ju hålen och så kan du vara fyllaren. Det låter och jag letade om man är hemma och ska göra, de här är jäsklart nu. Mm. Så då gör man ett hål och då kan man ta saker man har hemma, ett shotglas. Och jag hittade en liten kyckling. Ja, det har ändå varit påsk. Ja, precis. Så kan man trycka till ordentligt så att man får mycket vaniljkräm, för det är där man vill ha. Ja, men fortfarande så att det är deg kvar på botten. Ja, precis. Mm. Man förstör ju jäsningen lite grann. Ja, så är det bara liksom ända upp och lite till. Där ja. Åh, ja, bra. Här snålar vi inte. Nej, det gör vi inte. Nej. Men, och det här är ju vad jag kallar solskensbullar. Man kan ju glasera dem med glasyra på kokos så blir det skole på... Nej! De är norska. De blir skolebröd. Men i Sverige så kallar vi dem solskensbullar. Ja, för att göra det enkelt. Ja. Den här krämen då, vad är det kritiska momentet i det som du vill tipsa om? Att där får de tänka till. Nej, följ receptet bara. Ja, okay. Så, och alla recepten hittar man ju på köket.se. Ja. Och det är mjölk, äkta vaniljstång, självklart, äggulor, majsena och socker. Som blir den där krämen som blir så himla god. Mm. Men den kommer inte brännas nu när den går upp så långt över. Har jag tagit i lite för mycket kanske? Ja. Nej, det kan inte bli för mycket. Det är ju krämen man vill åt. Ja, men så är det. Men så... man behöver inte vara orolig för att den bränns. Nej, det behöver man inte. Och bränns det lite, det blir lite gott det också. Att man får lite färg. Man vill ha färg på bullarna, tycker jag. För det blir ju mera smak. Alltså, det kommer bli så mycket bullar. Jag älskar det här. Hur ofta äter du bullar? Men några gånger i veckan, definitivt. Det blir ju så här, jag gör ju till bloggen eller så blir det något till YouTube. Eller så, ja, du vet, det händer saker hela tiden. Du är ändå fika, Fredrik. Ja, så det blir ju en hel del fika. Och de här kommer vi baka nu utan att pensla eller någonting. Sen när de är färdiga, då kommer vi pensla dem med smör och rulla dem i lite socker. Mm. Ja, du nöjer inte bara med vaniljkrämen. Nej, det ska vara lyx. Ja, det gillar vi. Fint, snart blir det bullfest på riktigt. Det här var bara... uppladdningen. Ja, precis. Ja. När man har bullfest med Fredrik kan man ju inte tacka nej. Nej, det går ju inte. Nej. All right, vaniljbullar och... vaniljbullar. Det är vanilj. Ja. Men på lite olika sätt har vi gjort dem idag. Så vaniljbullar med vaniljsmörkräm i och så solskensbullar. Ja. Du, man äter ju med många sinnen och doften är ju det som slår en först. Ja. Vilken doft är det här i studion? Men de ser ju väldigt vackra ut också. Ja, det är bara hugga in. Jag tar en här direkt. Ja. Själv då? Ja, jag också. Ah. Det blir så här, man står och tittar så här. Men alltså, det här är ju så bra.
Och så gott. Det måste... finns ju inte mycket som är bättre än nybakta kanelbullar och kallmjölk. Nej. Eller vaniljbullar. Ja, förlåt. Jag har kanelbullar också. Nej, men det, alltså bullar, det är ju alltid, alltid gott. Jag måste smaka de här. Alltid gott. Sockret där, ja. Hur gjorde du för att få på det så snyggt? Mm. De är penslade med smör och sen doppade i socker. Alltså det är så lyxigt, det är så gott. Med smält smör. Men, du får prata med mat i mun. Men jag tycker att det blir... Nej, men när man ska göra en bulle, det är, så använd inte lättmjölk eller lätt margarin eller någonting, utan då ska det vara smör, det ska vara socker. Det är ju det som smakbärarna som gör att det blir så här otroligt gott. Oh ja. Men du sa också att välja rätt vetemjöl. Ja, ja, men det är några sådana här tricks som jag tänker på när jag bakar bullar. Så är det ju, ja, men dels använda full fetmjölk, äkta smör. Och så vetemjöl special, för det är ett vårvete med högre proteinhalt. Så det blir mer gluten, så det blir fluffigare, härligare bullar. Så om man testar att göra bullar, brukar jag inte undvika, utan det ska vara en ordentlig skillnad. Så om du gör bullar med vanligt vetemjöl och så gör du bullar med vetemjöl special, så är det en skillnad. Degen blir också härligare att jobba med. Man kan ju testa hemma. Mm. Tycker du att man ska ta en tugga så man kommer direkt till vaniljkrämen? Eller ja, är det som en uppstartsträcka? Nej, jag tycker att man ska ta en ordentlig tugga. Det är bara att köra rätt av. Mm. Mm. Men jag måste också hugga in på de där. Ja, men jag testade de här nystarna. De blev ju jättefina, tycker jag. Det gjorde du otroligt bra. Ja, men du sa, hur gjorde du dem då? Du kavlade ut dem till smala... Ja, jag bara kavlade ut precis som man gör vanliga snurror. Och så de här gör lite smalare och så nystar man in dem. Det vi har sett där på Instagram, det är ju så här snyggt. Det är riktigt konditoribulle, men det är kul att öva hemma. Jag har övat många gånger och det är fortfarande, jag har lång tid kvar innan det blir så där riktigt konditorisnyggt. Men måste det bli det? Nej, det är hembakat. Ja. Och då är det ju mer att man gör det och njuter av det än att det ska vara det här konditorisnygga. För då kan man ju gå till konditori om det är det man vill ha. Precis. Ja.